Varför behövs det här ni har presenterat idag, varför behövs det? Ja, vi har ju idag en situation där det är alldeles för få som söker till lärarutbildningarna. Vi måste hitta på kort sikt hitta andra vägar för redan utbildade akademiker att kunna komplettera på ett bra sätt för att kunna sen bli lärare. Därför att skolan står ju faller med om det finns lärare som kan undervisa eller inte. Men ni vill ju bland annat öka attraktiviteten för att bland annat akademiker och yrkesutbildade ska bli lärare. Om de ville bli det, skulle de inte bli det redan idag? Jag tror att det är många som har utbildat sig, kanske har varit ute några år på arbetsmarknaden och kan tänka sig byta bana. Men idag finns ju inte förutsättningarna för det. Därför att jag tror att för många kanske man har till och med slut på studiemedel, eller om man inte har det, inte tycker att det är så attraktivt att gå tillbaka till 10 000 kronor i studiemedel varje månad. Och då måste man hitta en ny modell för att ge dem den möjligheten. Särskilt inom de områden där det idag inte särskilt många som söker lärarutbildningen. Matematik, NO, moderna språk. Men hur skulle en sån lösning kunna se ut? Ja, vi håller på att titta över en lösning där staten är med och tar kostnaden för detta, kanske tillsammans med huvudmännen. Vi kommer att återkomma med ett konkret förslag, men jag vill vara tydlig med att säga att det måste vara bättre än det nuvarande studiemedelssystemet. Ni säger också att lärare ska ges möjlighet att bli behöriga i fler ämnen och i fler årskurser. Leder inte det i sånt fall till en ökad stress för lärarna? Alltså det här handlar ju om att möjliggöra för de som redan idag är lärarutbildade och som har en behörighet att också kunna komplettera det. Jag tror att snarare tvärtom att det stärker dem i sin profession. Dessutom vet vi att elevkullarna varierar ju över åren. Genom den här modellen så gör det att lärare faktiskt kan vara kvar i skolan. Även om antalet elever till exempel skulle minska på lågstadiet, så kan de i så fall fortsätta jobba till exempel med andra elever i skolan istället för som nu behöva sluta i skolan. För vi har ju haft en sån utveckling nu under 7 år där det har 12 500 lärare har försvunnit från skolan trots att de egentligen skulle behövas där. Alliansen presenterade ju då att man vill satsa 2,3 miljarder per år för att bland annat minska klasserna i skolan. Hur ser du på det? Alltså regeringen har ju under 8 års tid prioriterat skattesänkningar i varje års budget. Och nu när valet närmar sig 12:e timmen så kommer de med ett förslag som liknar väldigt mycket våra förslag. Jag välkomnar det. Jag tycker att om de vill ta över våra förslag och de har slut på idéer, så får de gärna kopiera fler av våra förslag. Därför att det är bra spår att följa. Vi kommer att fortsätta driva på utvecklingen, och det glädjer mig att regeringen nu följer oss i spåren.